Mustaschkampen, det är någonting som återigen alla där ute vet ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Idag har jag möjligheten att träffa Vivi Wallin som driver en väldigt intressant kanal. Eller hon driver olika kanaler, men en av kanalerna heter Mamma Sanningar. Och den riktar sig väldigt mycket till mammor och familjer ute i det svenska samhället. Och mammor har ju oftast någon form av partner. Oftast en manlig partner, behöver absolut inte vara det, men oftast är det en manlig partner. Och just mustaschkampen kan ju beröra den här typen av målgrupp som Mammasanningar vänder sig till. Varför tycker du att mustaschkampen och det arbete som mustaschkampen gör för att uppmärksamma prostatacancer, varför tycker du att det är så viktigt? En av de viktigaste sakerna som jag känner med min kanal Mammasanningar, det är just det att våga prata om de svåra sakerna. För det är någonting som jag själv försöker göra, öppna mig, men också någonting som jag försöker att mina följare också gör. Och det här är ju verkligen ett ämne som tyvärr kommit lite i skymundan. Att det är någonting, jag vet inte om det är att vi kvinnor kanske är bättre att prata, kanske våga prata lite mer. Och därför tycker jag att det är jätteviktigt att vi vågar prata med våra män, våra pappor. Vi har alla män i vår omgivning som kanske borde gå och testa sig. Så snälla, uppmuntra männen i er omgivning att göra det, för att det är så viktigt och det kan rädda liv. Prata med era män. Jag tycker det är en väldigt bra uppmaning. Sen hoppas jag att alla ni mammor där ute pratar med era män ändå och inte bara när det är så här trista saker. Men jag tror att det är en väldigt bra uppmaning att man just ska tala med sina män. Även vi män ska tala med våra pappor, bröder och vänner. Tack så jättemycket för dagens mammasanning. Jag skulle vilja lämna över en t-shirt till dig med just mustaschkampens logotyp. Så tänk när du pratar med dina män så kan du ha den här på dig och liksom så här trycka till budskapet ännu mer. Tack så jättemycket. Det är jag som tackar för din medverkan. Tack för att du ville vara med och belysa den här frågan. Tack.